Och du ska posta. Och så ska jag börja tala med sig såhär, ah, jag är ju då ingen talare, men... vi har kommit på en fyrkant. Som alla ska få mig, och vi har tre lag. Och lyssna jävligt noga nu, för jag kommer inte dra det igen. Nej. Lag 1 är Ola Bylund, Daniel, Charlotta, Jenny och Martin Hög. Lag 2 är Peita, Jon, Linda, Pega och Thomas. Lag 3 är Martin, Henrik, Filip.